Tjena! Skål med fässa igen! Välkommen! Skål! Du där var tillbaka till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska det bli något riktigt roligt. Som vanligt! Det är så här att det är SM-spel i då SHL. Och vi ska tippa det i dagens video. Om du vill gilla videon, tumme upp där. Kommentera någon grunda. Prenumerera. Slå på notisklockan. För att du missar något så kör vi igång med dagens video. När vi är här inne på SHL då, som sagt, så ser vi då lagen som är i då slutspelet. Så det är Rögle mot Färjestad, Växjö mot Luleå, Linköping mot Skellefteå och Frölunda mot Leksand. Rögle vann då 8-delsfinalen med 2-0. Det verkar heta det nu för tiden. Jag vet inte om det har hetat det innan också eller om man bara sagt play in. Men nu är det då 8-delsfinal och Luleå vann då mot Örebro. Vinnare av dessa möter då den sämsta. Då skulle Färjestad vinna. De möter de sämsta av de här. Skulle vi stå ut Färjestad, då möter, och Växjö går vidare, och då möter de den sämsta, vilket är oss. Skulle vi vinna mot Färjestad och Luleå vinna mot Växjö, då skulle vi möta då Skellefteå och AIK ifall de gick vidare mot Linköping då. Men skulle de åka ut då mot Linköping, så skulle vi möta Frölunda, och då blir det ju då Leksand i så fall, eller Linköping till slut ifall vi har lagen åka ut. Så jag kommer tippa lagen, och här har vi ruta till höger här, eller vänster för er. Vi tar de sämsta lagen först och sen de bästa. Och vi börjar med Leksand då och Frölunda. Då ska vi tippa omgångarna av den här. Jag tippar den här kvartsfinalen till 4-1 till Frölunda. Leksand tar en match och Frölunda vinner resten. Första tar Frölunda, andra tar Frölunda, sen reducerar då Leksand till 2-1, sen går Frölunda från 2-1 till 3-1 till 4-1. Sen har vi Linköping Skellefteå AIK. Den tippar jag 2-4 till Linköping. Linköping tar den med 4-2 i matchen. Sen Luleå då mot Växjö. Det blir då 4-0 till Växjö mot Luleå då. Kvartsfinal 4 kommer ytterligare en skräll där Rögle kommer slå ut Färjestad med 4-3 matcher till Rögle. Så i den serien vi skräller ut och slår ut Färjestad serievinnande laget. Semifinalerna blir då Rögle mot Växjö och Frölunda mot Linköping, där då semifinal 2 slår Frölunda Linköping och vinner den med 4-0. De kör över Linköping och vinner med 4-0. Växjö slår då ut Rögle och vinner sin serie då med 4-1. Rögle skräller någon där, någon match mot Växjö, men det räcker inte hela vägen. Det var för tufft att slå ut Färjestad. Man orkar inte göra detsamma mot Växjö. SM-final 2023-24 är Växjö mot Frölunda, med andra ord. Och då är det då Frölunda som tar SM-guldet mot Växjö Lakers, där man kör över Växjö igen och man tar det med 4-1 i matchen. Precis som Växjö gjorde mot Rögle, så blir det detsamma mot för Växjös del i finalen. Ja, jag tippar då SM-finalerna och SM-slutspelet. För Rögles del så blir det ändå en okej säsong. Men för Färjestads del så blir det en flopp. Likaså som är för Oskarshamns del, tror jag. Det tippar jag inte nu, men jag tror ändå just nu. Jag spelar in den här videon. Det står 1-1 i matchen. Då får vi se när den här kommer ut hur det blir då. Men vi får se. Jag tror ändå att HV grejer det. Och jag tror det är bra för Oskarshamn att få ner Oskarshamn, så att någon annan förening går upp det så väl istället, än att det skulle vara HV som gör det nästa år igen. Ja, det var allt för mig. SM-guldvinnare i år blir Frölunda. Ni får det som inom bar. Och så säger jag, vadå? Gilla videon, kommentera någon hundar, prenumerera, slå på notisklockan. Så ses vi. Ha det fett, och så säger vi Frölunda.